Jag tror att den stora fördelen är dels att det är ett bra team och sen så att vi har traditioner men vi är inte så bundna av dem. Så vi kan tänka lite fritt. Kompetenshöjande är fruktansvärt, det är det faktiskt. Det är det framförallt. Och sen så är det kul att representera landet, absolut. Och vi har roligt ihop.